välkomna till dagens vlogg. Ni är nu 1744 prenumeranter. Prenumerera gärna, fyll klockan och följ oss på Instagram. Idag är det en häng med oss en dag. Och vi har äntligen fått regn i natt. Det har varit så varmt, nästan tropiskt värme igår. Då bara det låg som liksom ett lock över hela gården. Kolla på gräsmattan. Den har varit så röd och torr. Och jag är så... Det känns nästan som det skulle kunna själva antända liksom. Så varmt är det. Vad är det som händer idag då? Nu är vi på väg ut och ska krafta hästarna. Se att de står på alla fyra benen och mår bra. Och vattna på i stå- och bebishagen ska vi göra. Sen ska vi städa och sen så kommer veterinären. Madonna har gjort någonting med en tand. Jag kan prata mer om det sen när vi kommer ut i hagen kan jag göra. Sen vet jag inte riktigt vad det blir. Som ni vet, det vet man aldrig. Ska vi se om de hör oss då och ser oss? Det är någon som ska säga god morgon. Trash ser vi. Ser Trash oss? Hej Trash! Tjena, jag ser oss och Nicky ser oss. Tjena, jag Nicky. Madonna, Lavendel, Joey och Kolibri. Gissas vad hästar det var. Hej! Tänkte vi se er här borta vid foderbordet. Och Jesper har byggt i ordning för natt. Hej bebisarna! Hej! Hej! Är ni sugna? Kommer med ljudeffekt, Nicky. Här så har Jesper satt som en ribbe på foderbordet, som ni ser. Där är en och där är en. För att mina föl, de får ingen kraft eller minerala eller någonting faktiskt. De äter grovfoder och får mjölk ifrån sina mammor. Och det är helt fullgott nog. De försöker sträcka sig upp och de står och slickar i sig det här som kommer ut ur mamma mot munnen. Men de kanske får i sig en stund att tappa, men ingenting som är någon total katastrof eller något. Ska vi sätta på vattnet eller? Ja. Det är ingen el på det här, nej? Nej. Den? Ja. Hur mycket ska jag vrida? Så den står rakt i vattenriktningen. Så? Så, ja. Nu vrider jag två varv tror jag. Ja, men det gör ingenting. Den snurrar runt. Okej. Okay. Men jag ska inte sätta på kranen. Nej, nej, den är på. Till vatten. Just. Ja, just. Vi tar och slänger in slangen också. Ja. Så. Ni ser hur torrt det är. 2018 var torrt. Men jag har ingen minne av att det var så här torrt i sommarhagarna faktiskt. Kommer du ihåg det? 2018? Ja, när var den här torksommaren, foderbristen och det här? Nej. Det var torrt men inte i hagarna på det här viset. Nej. Jag kan gå med. Hej, hej! Hej, hej! Det ultimata hade ju varit att ha haft en sån här vattenkopp som vi har där borta här också såklart. Nej, det blev lite sådär när jag trendfyll, eller när jag gav storna i förra hängmåsen då. Så vad heter det, då stod vi och håll i varsitt fyll. Dels för att jag trende och dels för att jag inte ville de skulle äta kraften. Men det blev inte riktigt bra för... Ja, jag kanske kände att jag var färdig tränad men var tvungen att fortsätta och hålla i dem när jag inte hade egentligen lust. Så då var det här ett mycket bättre alternativ tyckte jag.
Ja, kom, Shania. Hon är färdig redan. Nej, jag vet inte vad planen var. Det var skönt att... Hon bara gick in bland allihop och förhållit sig. Nej, hon är helt färdig. Hon tror hon har ont i magen eller något. Faktiskt. Ja. Hon var inte färdig. Det där var jättekonstigt tyckte jag. Ja. Det där är någonting annat. Ja. Är det. Jag ska se vad hon gör nu för någonting. Ska vi göra det. Aldrig sett en avbryt kraften för god rolse. Nej. Se lite vad hon hittar på för någonting. Gud vad han fälltuggar när hon står och luktar på honom. Mm. Det är bra det. Hon luktar ner skapet. Han fälltuggar han i huvudet. Jo. No. Han kan ju flytta på sig. Ja, han kan ju verkligen. Det är det såna, ja. Om man vill. Där funkar det i alla fall. Jo. No. Men jag tror Joey blev orolig eller något. Det är därför han inte går därifrån. Hon känner ju saker djur. När någonting i sig. Han kan inte låta bli henne. Man känner att det är någonting. Ser du det? Ja. Vi ska se lite vad hon har för plan. Nej, hon ska lägga sig igen. Nej, flytt på Nicky ska hon göra. Nej, jag hämtar en grimme och sen så får vi helt enkelt lyssna och ta en ljud. Det är absolut stämma. Ja. Och han och Dia? Ja, gör det. Han dia fel. Ska se. Jag får en tur års. Jag ska gå bort här där det inte är så mycket res. Kom, känna dig. Ska vi se. Stann där. Dragen ut. Ja. Kan du lyssna på hennes mage? Inte mycket för. Nej, du måste ringa ut någon Malin. Tyckte de var blek i tandköttet? Ja, du har sagt det. Tyckte du kunde göra det också? Ja. Jag skulle behöva tempen också. Elin har väl fått barn va? Akut kolik skriver vi till den veterinären. Elin har fått barn. Vad har vi mer? Elin, Bärenstein. Nej, då är det distriktsveterinärerna. Ja. Så vad heter det? Vi tämte Shania och jag ringde till vår gårdsveterinär. Han kunde inte komma akut nu. Och där kom ut massa gas. Hon hade bara 37,5 i temp. Veterinären kom ändå hit 2:30 idag. Så att blir hon inte nog jätte värre. Så avvaktar vi faktiskt tills 2:30 när han kommer. För nu tycker jag hon ändå är mer... Nu är hon mer mot vad hon var förut.
Men vi ska stanna här en liten stund och se hur hon verkar vara, tänkte jag. Obehagligt det där med kolik, alltså det kommer så och det kan gå så jäkla fort utför. Men då ringer ut veterinären och säger, men kolla här, hon ser ut att må bra nu, och vad ska de göra med det liksom? Så att hon blev bättre med det, jag försökte få tag i veterinär helt enkelt. Men jag vill nog att någon tittar på henne idag. Och det är som sagt, Mikael kommer 2:30 så att han får koll på henne. Plus att jag har sms-kontakt med henne nu. Men blir hon det minst nu sämre igen så får jag försöka ringa ut någon annan. Jag tycker hon står fisa och håller på så att kanske blir så här gaslåsstopp. Men hon var borta. Mm. För hon aldrig att hon har låtit jo i tutte förut, nej. Så nej. Hon var liksom inte med alls. Ska se hur hon gjorde, nej. Oj, nu sätter de på varandra. Hej mamma, ska man se lite här med. Lyssna. Ja, alltså nu låter det ganska mycket där inne. Ska du lyssna? Jag har ändå hit. Okej, jag ska inte säga att det är så, men jag tror att det kan vara bra om man ser upp lite. Men återigen så såg nu vad jag gjorde. Jag fick nästan panik och sen ville ringa veterinär. Så att det är ingenting jag rekommenderar om hästen har kolik. Skit i att ringa veterinär om man ser hästen, det säger jag absolut inte. Men nu när jag ändå står här så kan jag hjälpa henne att slappna av lite med lite massage. Precis som Lavendel fick lite massage när hon låg där, för jag tyckte hon såg lite stinn ut och då kom det ut massa gas. Man blir ju helt ifrån sig när de är dåliga eller visar upp något. Liksom man blir så orolig så man blir ju nästan sjuk. Ja. Yes, okej. Det här är Mikael Wärenstein, vår gårdsveterinär. Och vi tänkte när han ändå är här och ska kolla på Madonna och hennes tand, så känns det som ett ypperligt tillfälle att Mikael också tittar på Shania, som betedde sig jättekonstigt i morse. Och då tänkte jag att det är lättare att gå ut i hagen och se vi ska höga här framme. Mm. Jag tror som sagt inte att det är någon fara, men när du ändå är här så ja, känns det bra. Och ni upp och rörde någonting på en efter? Nej, jag gick med den här. Ja. Jo, ja. Mm. Och sen ville jag inte ta in den på någon box eller något. Jag tänker bättre hon är i rörelse. Ja, just det. Det var, hon stod här ute då också då när hon kunde... Ja, precis. Kraften. Ja. Shania! Kom! Rör de sig, Jesper? Nej. Var är de då? Högst upp. Höga vänster. Är längs med staketet högst upp. Upp här? Ja. Går du upp och hämtar? Ja. Jag tror att jag är på släptåg också. Ja, just det. Ja. Det var inte du, Nicky, nu. Nej. Hej, Shania. Ja, jag hörde av Jesper, Malena, de har gått i den här hagen flera veckor nu. Ja. Ringa andra, nya. Ingen nytt ni introducerat? Nej, ingenting. Äta eller skötselrutiner eller någonting annat? Nej, ingenting nej, alls. Nej, precis.
Och det finns ju gott om bete än så länge. Så då, ja, jag tycker inte. Det är lite torrt, men jag tycker det finns i alla fall. Ja. Bra med mat. Ja, eller vad tycker du? Ja, vad jag kan se härifrån så absolut. Mm. Och det är inga, ja, alltså ni har aldrig haft problem med giftiga växter så där, vad ni vet om som hästarna har haft. Inte här i sommarhagarna. Nej. Har väl inte varit någonting? Nej. Nej. Vi har haft alsikeklöver, men det var nog mer där borta. Ja, det var mer i dikerna så att säga. Det var inte i hagen utan i diken. I diken hade vi lite... Mm. Ja, ja. Ja, precis. Ja, ja, vi tar och lyssnar på henne först. Ja. Och alltså, får vi vidare med vår undersökning sen. Men kolibri. Nicky. Nicky, han var där. Hej. No. Här stod och höll Joey lite i schack där. Nu kommer Joey bort och ska höra, lyssna. Ja, han hjälper. Jag får se inte på någon åthutning där, hur det ligger till. Mamma vet aldrig som sagt. Ja, okej. Okay. Så ganska nära anslutning till att hon började äta. Eller, ja. Eller hann hon äta upp innan hon... Nej, hon tog några tuggar som drog det igång. Ja, okay. Det blev på några minuter sen så gick hon därifrån och la sig ner och rullade. Ja. Mm. Hon hann knappt bort från foder. Hon la sig typ i vår potta bara. Ja, okej. Okay. Ja. Jätteskomt. Ja. Och ingen säger, men ni har ju varit med om foderstrupsförstoppning förut på andra hästar. Det var inget liknande sånt eller? Alltså det här klassiska att de hostar, det kan komma... Nej, det vet jag inte om jag har haft någon sån förstoppning på någon häst. Nej, det känner jag inte till. Nej. Nej, det har vi inte haft. Listo. Ja, men det är ju inte vår häst. Nej. Ja. Nu står han och biter på henne. Ja, det är ingen sånt att den liksom hostar. Det kommer... Nej, nej, ingen host, ingenting. Någonting i näsan på henne och så. Nej, precis. Hon skulle nog också kanske behöva tandläkare snart. Ja. Ja, fast vi ska se hur många dagar det är. Så att hon, det är ju någonting visst att de ska vara dräktiga ett tag, att de ska ha noll stress. Ja, jag brukar säkert skulle inte studera alls med dräktiga. Men... Ja, men det kommer vi till att bli tvungna att göra på massa tandläkare. Ja. Kanske äntligen blir lite svalare. Ja, det kan jag hoppas. Men ni upplevde den som väldigt så här uppblåst och fasig då? Ja, det släppte gasar sen i alla fall. Ja. Hon, det var som hon liksom nästan blev frånvarande, skulle jag vilja säga, när det hände liksom. Ja. Sen tyckte jag hon blev lite blek i tandköttet faktiskt, tycker jag. Förlåt. Du kan inte gå av om mars. Det lät som Joey blev dålig nu när doktorn kom. Hur ska man göra för att få uppmärksamhet här? Även om det är lugn och jämn, fin puls. Bra tajmning. Det är inget konstigt att vara så lugnare. Ja, men kör. Vi kollar lite. Djuret. Ja.
Vad var det för kraft? Det var någon blandning av... Nej, men det är vanlig maxella kraft. Ja, okej. Mineraler och foderkalk. Som hon har fått hela tiden. Hon har fått hela tiden? Ja. Ja. Åt de andra utav det också, eller var det bara 90 år? Shania som fick, ja. Det är bara 90 år Shania som får det här. Ja, ja. Du behöver inte fastna med tänderna när den där kvalitet. Nej. Nej. Ja, men okej. Men det verkar ju, som du sa själv Malin, faran är över för den här gången. Ja. Och inga känningar av någon kolit längre. Nej. Så det är ju för välja, men man kan alltid, som det är med kolit ofta, man är svårt att säga vad det beror på. Ja. Vad är det som gör det? Blev en gasblås eller något, ja, som försvann när hon rullade sig, men så väldigt, ja, obehagligt och akut, ja, ju, tycker, ja, jag. Det var liksom inget sån här, du vet, som det kan bli med kolik, att det skrapar någon hål, tittar mage, utan det var liksom bara bang bang, slänga sig ner och bara rulla sig liksom. Ja. Och sen så var hon var borta på något. Ja, hon var liksom, hon låg, var mer tomt i blicken när hon låg där och liksom, det kändes inget kul. Jag vet inte kul. Hon skulle tvär, du, helt enkelt när det hände. Ja. Hon låg ju och krystade, hon var ungefär som hon... skulle föda ett föl också lite. Hon tog i liksom, man kände att hon liksom sådär som trycker ut fölet. Jag har inte sett ett sånt där kolikanfall förut. Då har jag mer sett de här symptomen som faktiskt påminner väldigt mycket om innan de ska föda också. Ja, visst. Ja. Men hon bara gick några steg och jag bara, var konstigt. Hon är färdig, ska hon rulla sig? Och sen så bara la hon sig typ så framför oss och bara... Det var inget normalt Shania-beteende, om vi skulle säga. Nej, det låter verkligen inte som det. Och bajsade hon någonting i samband med det här? Nej, det gjorde hon inte. Nej. Och vi har haft den i sommarhagen, så det kan vi inte svara på. Nej. Men jag tyckte att hon kändes, att det kändes som... Ja, hon har inte liksom rullat sen dess, vad jag vet. Eller, hon blev så liksom... Det, lika snabbt som hon blev kast så kändes det som hon blev så mycket bättre. Ja, just det. Ja, och nu verkar hon som sagt inte ha någon symptom alls. Nej. Och då kände jag, vad ska jag ställa henne? Ställa henne i en box så hon inte kan röra sig runt, det tror jag inte är bra. Och ställa henne där det liksom är mer gräs om det är kolik, är ju inte riktigt bra det heller. Nej, så jag visste inte riktigt vad jag skulle. Ja, det var väl lite bra det att hon var kvar här nu då. Ja. Hon gick och drack vatten efter ett tag då. Ja, det gjorde hon. Och som sagt, jag hörde att det kom ut bra med gasar också, så att... Ja. Vi hörde ju magen kom igång efter dem också. Då började det kurra och liksom det här. Ja. Så jag tror att det är... Men som sagt, när du ändå var här så kände jag. Men när det hände, då trodde jag det var nu godnatt. Alltså så. Just det var den känslan. Ja, det kan gå för bra. För då har ni temperen och som sagt så åkte ingen feber. Prenumerera gärna, fyll i klockan och följ oss på Instagram.